När man kommer med turistbussarna i maj och juni, då kör man någon av de här tvärvägarna. I regel då kör man över vid Glömminge. Ja. Och så säger man att nu passerar vi norra Europas största sammanhängande lövskogsområde. Ja. Och sen är det färdigt. Mm. Och mer får man inte se av mitt land. Och så finns det sådana här platser. Guiderna kan inte gå där i vanliga lovskog. Vad skulle du säga är mest speciellt med mitt land? Ja, det är skiftningarna mellan så många olika naturtyper. Det är då olika sorters lövskogsområden. Det är de gamla häsnerna och torra, ganska torra häsnen. Och så är det ädellövskog med ask, alm och lim. Och sen så plötsligt så kommer det en sån här våtmark med orkidéängar. Och sen kan man gå över ett par stenmurar. Så kommer man plötsligt fram till någonting helt annat då, ett bronsåldersröse kan det ligga mitt ute i skogen. Mm. Som kanske i bästa fall är framröjt och visar att det fanns människor här för 3000 år sedan. Mm. Så att det är allt det här egentligen, skiftningarna är det mellan natur och kultur och så många olika naturtyper. Vi hade tranorna här nyss som stack iväg, trumpetade när de flög upp. Och hur många människor har en aning om att det finns tranor i Mittlandsskogen exempelvis. Mm. Det tror man att det är Hornborgasjön på våren och sen är det Norrlandsmyrarna sen. Mm. Men de finns ju på Öland med. De häckar till och med på Öland. Ja, så det är mångfalden. Mittlandet tycker jag, det är mångfalden. Mm. Ja, det är otroligt omväxlande. Också den här lilla vandringen. Ja, jo, visst, vi har ju sett nu hur mycket vi har